idag, jag ska vänta en stund, se ifall det blir bättre så att ni ser mig. Ja, nu är jag med. Jag ska sänka ljudet på min dator bara. Så det inte blir rundgång. Ja, idag känns det nästan som det är lite sommarvärme. Jag sitter i en garderob idag. Och sänder live. Därför att jag ska vara barnvakt till mitt barnbarn idag. Och min son, alltså han som är 17 år. Han bor i Östersund i en liten lägenhet på 28 kvadrat. Och de sitter där och spelar. Men Alice, tack! De sitter där och spelar PlayStation. Så om ni hör lite konstiga ljud så beror det på det. Välkomna till språkfika med Marie i en garderob. Vi gjorde om en garderob, ni ser. Jag sitter verkligen i en garderob. Hej Katarina och Alice och Fatima och Christian och Alice och Barbara och Victoria. Ni är så välkomna. Jag är i Östersund. Jag är barnvakt till Zacharias. Hej Tvätselina, välkommen. Och för att hej Segei, jag vet inte riktigt hur jag uttalar den, men så idag är jag barnvakt. Men det är himla tur. Välkommen Samantha. Det är himla tur att jag har en äldre son. Hej Stevika och Månskena här idag. Jag har lärt mig lite mer italienska faktiskt. Välkommen Capo. Ja, jag sitter i en garderob och jag kan säga så här att det är supervarmt här inne. Det blir väldigt varmt när man har på maskiner i en liten garderob. Välkommen Fatten och Smara och Amina. Hej! Ja, Månsken, det var länge sedan du var med nu, men idag kunde du. Vad bra. Det kommer undertexter om ungefär 1 timme, 2 timmar på svenska och imorgon finns det på flera språk. Ja, jag heter Marie Rödemark. Jag är lärare sedan 35 år tillbaka. Jag älskar språk. Och jag vill lära mig jättemånga språk. Jag tycker tiden är för kort. Amina, du kan också vara med och Emi är med. Och sen är det någon kyrillisk språk som jag inte kan läsa. Men Barbara hälsar välkommen, det är bra. Och Haptep är också med. Ja, jag är språklärare sedan 35 år tillbaka. Och jag skulle vilja lära mig 100 språk. Jag skulle vilja kunna resa runt i världen och prata på alla ställen där jag är. Välkommen Vladimir. Ja, idag har jag en liten fusklapp. Ska prata om lite allt möjligt. Och på fika så pratar man ju om saker man har gjort. Man pratar om tips. Man pratar om saker man tänker på. Fika är ett väldigt trevligt sätt att umgås tycker jag. Ja, men idag kör jag fika från en garderob. Det finns faktiskt ett uttryck som heter komma ut ur garderoben. Är det någon som vet vad det uttrycket betyder? Nu har han kommit ut ur garderoben.
Jag vet inte om man säger så på andra språk. Jag ska snart gå ut ur garderoben efter det här fikat, men det har inte den betydelsen då. Komma ut ur garderoben betyder att man kanske har varit att folk inte har vetat att man antingen är homosexuell eller lesbisk. Det betyder att man kommer ut ur garderoben. Ja, ni frågar hur det går med min italienska. Ja, jag har läst in en grej så att jag har ungefär 1 minut utav en presentation utav mig som jag tränar på hela tiden och försöker få väldigt bra uttal. Men jag behöver inte kunna prata flytande italienska förrän om 5 år. Så jag kämpar på. Är det samma på engelska? Komma ut ur... Hur säger man då? Getting out the closet. Ja, idag kör jag i alla fall live i en garderob därför att jag är i min sons lägenhet. Och vad ska jag prata om idag? Ja, jag ska prata om... Alltså, snart är det jul. Och det är samma på nederländska. Ja, det heter alltså coming out of the closet. Jag undrar, det finns etymologi. Etymologi, det är det historiska ursprunget, var ord kommer ifrån och var uttryck kommer ifrån. Och jag undrar vad 17 kommer ut ur garderoben. Var kommer det ifrån? Det måste jag nästan leta efter så jag vet att varför man säger så. Lite galet. Här vägg i vägg så kör Jonathan och Zacke bilspel. Zacharias som är 7 år, han fullkomligt älskar bilar. Han vet alla bilmärken. Han har nördat in sig på varenda bilmärke. Så han behöver bara se typ en lampa på en bil så vet han vilken bil det är. Han kan de mest konstiga bilsorter och han kan nästan höra på ljudet vilken bil det är. Det är hans specialintresse och just nu så spelar de bilspel där inne. Och då får Zacke välja vilka bilmodeller som ska vara med i de olika biltävlingarna. Han är i 7:e himlen. Säger man så på andra språk? Säger man att man är in the 7th heaven? Alltså det känns inte riktigt. Men att vara i 7:e himlen, då är man precis där man vill vara och lite till. Ja, snart är det jul. Vad har ni för jultraditioner? Zacharias är 7 år. Samantha säger man settiemo cielo? Alltså finns det ett uttryck som heter? Ja. På engelska också. I'm in the 7th heaven. Essere al settiemo cielo. Ja, då har jag lärt mig det på italienska. Jul. Ja men tack Yvonne och tack Christian och tack för att ni berättar för mig. Alltså jul. Det finns alltså, vi kan åka förbi hus nu där de redan har satt upp alla julpynt. I Sverige så har vi vi har julstakar. Vi har julstakar med 7 ljus. Ofta är det 7 ljus. Och vi kallar dem för adventsljusstake, även om det inte riktigt är så. Adventljusstake ska bara ha 4 ljus. Och sen sätter vi upp julstjärnor i fönstret. Så julljusstakar och julstjärnor.
Och det är väldigt många som redan nu. Ljusstake. Man säger nog inte s-et. Det blir en assimilation där. Ja, så väldigt många sätter upp ljusstakar nu redan. I våran familj så kanske, har vi tur, så får vi upp julstjärnor och ljusstakar den första söndagen, alltså i advent. Ibland så får vi inte upp våra ljusstakar förrän kanske tredje advent. Det beror på. Ibland så många sätter julgranar tidigt i december. Vi brukar få upp våran julgran på julafton. Vi brukar hugga våran julgran på baksidan av vårt hus dagen innan. Ni säger julstakar. Jag säger nog ljusstakar. Ja, ljusstakar. Ja. Vi är inte jättebra på att pynta. I Viktor säger att de säger inte advent, de säger ankomst. Och jag tror att advent betyder ankomst. Vi firar varje söndag innan jul, så är det 4 söndagar innan jul då vi tänder ett ljus för varje söndag. Så 4 ljus, när de brinner, då är det snart jul. Och vi brukar säga i Sverige att ibland så är det väldigt bra jul. Och ibland är det inte lika bra jul. Och vad kan det bero på? Ja, om julen inträffar till exempel på en fredag eller en lördag, då blir det inte så bra jul på ett sätt. Därför då får man inte ledigt så mycket från jobbet. Därför att man får ledigt på julafton och juldagen och annandag jul. Och är det då så att julafton är på en fredag, då är man ledig på lördagen och söndagen och så måste man kanske jobba på måndagen. Nej, annandag jul, ja. Och i år är det en jättebra jul. Därför att julafton tror jag är på en tisdag. Då är man alltså ledig fredag, lördag. Nej, man är ledig lördag, söndag. Och sen är man oftast ledig på måndagen innan julafton då. För det blir en klämdag säger man. Och så är man ledig på tisdag julafton, onsdag juldagen och torsdag annandag jul. Och sen kanske man bara behöver ta ledigt på fredagen. Så är man ledig nästan en hel vecka. Och så blir det jättebra veckan efter också. För då är nyårsafton på en tisdag. Så då är man ledig på tisdagen och onsdagen. Och torsdagen som är juldagen. Så kanske behöver man bara ta ledigt från jobbet 2 eller 3 dagar. Och så är man ledig i 2 veckor. Så i år är det en väldigt bra jul säger man. För att det är mycket ledighet. Så ja, julpynt. Vi har, ja, 2 januari borde kallas för annandag nyår. Ja, i år blir det väldigt mycket lediga dagar. Alltså det är magiskt. Och jag bor i Duved som ligger 9 kilometer från Åre. Och Åre är en utav Sveriges största skidorter. Och när det är så många lediga dagar så har vi väldigt många människor uppe hos oss.
Vanligtvis så bor det kanske 3, 4, 5 tusen personer i Åre och Duved. Men när det blir ledigt på vintern, då kommer det 30 000 människor som firar jul och nyår i Åre. Då går inte jag ut och handlar. Jo, man kan handla klockan kanske 11-12 på dagen. För då är alla ute och åker skidor. Men klockan 5, då går det inte att handla. Då kan man stå i kö i nästan en timme. Det är synd att jag inte kan visa fönstret nu. I Polen firar man advent och jul på samma sätt som i Sverige. Ja. Man gör väldigt olika. Olika religioner firar inte alls jul. Så man kan ha en annan högtid då istället. Julpynt har jag pratat om. Min man har kvar allt sitt julpynt ifrån sina föräldrar. Och för honom är det viktigt att vi sätter upp alla de juldukar och jultavlor och julskålar, julstakar. Och sen finns det jättemånga små porslinstomtar som är från 40-50-talet. Han vill att alla de ska vara uppe. Vi har en ängel som ser ut som en sån här hög ängel som är en speldosa. Jag ska visa allt vårt julpynt närmare jul. För det kommer dröja ett tag innan vi sätter upp allt för julpynt. Och i Ryssland är det jul den 7 januari. Och förut så kom det väldigt många från Ryssland till Sverige och firade jul här och åkte skidor den 7 januari. Ja, julklappar. Merhaba, Ibrahim. Julklappar. Vad har ni för... Ni undrar, nu är jag här, hur kommer det sig att jag är i skrubben? Jag är i en garderob. Och jag är barnvakt åt mitt barnbarn Zacharias. Och just nu passar min son mitt barnbarn. Så att därför är jag i garderoben. Ja, julklappar. Vi har inte jättemånga julklappar faktiskt. Ja, det är ganska likt. Traditioner är ganska lika varandra. Det är bara det att i Sverige, julklappar. Du kan göra god julkalendervideor hela december. Ja, kanske det. Jag ska tänka på det. Jag vet att Anastasia brukar göra en juladventskalender. Jag kanske ska göra bara jättekort, kanske 1 minut julkalender och prata om olika julsaker kanske. Ja, jag ska tänka på den. Det beror på hur mycket tid jag har också. Jag köper inte jättemycket julklappar. Faktiskt. Vi brukar inte ha jättemycket julklappar utan för oss är det jätteviktigt att vi är i familjen tillsammans och umgås. Naturligtvis får Zacharias, barnbarnet som är 7 år och sonen som är 17 år. Det är de som får julklappar mest. Vi andra brukar inte ge varandra så mycket julklappar. Hur gör ni? Ibland kan jag hellre göra julklappar själv än att
köpa julklappar. Zacharias är väldigt lätt att köpa julklappar till. Han vill ha Lego-bilar. Ja, nu läser jag. Ja, jag ska kolla ifall jag kan göra någonting. Jag har gjort några julfilmer. Jag har gjort en julfilm som heter Första advent och en som heter Andra advent. Och sen har jag gjort julgodis. 2 filmer om julgodis. Och jag är jätteduktig på att göra knäck. Det är en slags kola i papper. Och det har jag gjort en film om. Och sen har jag gjort en film om knäckäpplen också, tror jag. Och jag har gjort en film om julbord. Så jag har gjort några julfilmer i alla fall. Julgran har vi. Men vi brukar hugga den 23 december. Och sen pyntar vi den på julafton. Därför att min man fyller år den 22 januari. Och han vill ha kvar julgranen till 22 januari. Så därför tar vi in julgranen väldigt sent. Och sen kan den räcka ända till den 22 januari. Ja, Ekaterina ger julklappar till sin hund. Vi köpte julklapp till... nu måste jag läsa vad ni skriver. Nu går det fort. Ja. Jag köper ibland julklapp. Eller jag köpte en adventskalender till min katt. Men hon tyckte inte om det. Så hon skrapade med tassen så här. Nej, det var inget gott. Jag vet inte var t-shirten är ifrån riktigt. Det var så varmt här inne. Så jag var tvungen att ta av mig min tröja. Och sen hade jag bara den här t-shirten på mig. Jag vet inte. Ja, och jag kan hålla med Viktor att julförberedelserna kan ju vara mycket roligare än själva julafton. För sen tar det bara slut. Jag tycker maten är viktig på julafton. Att man sitter länge och äter. Och att man träffas. Och nu undrar jag om ni skickar julkort. Många har slutat skicka julkort bara för att man skickar ett sms istället och skriver god jul. Eller så kanske man skickar ett mejl med god jul. Jag skickar fortfarande vykort till min stora syster. Tack! Jag undrar, ni har aldrig skickat julkort? Jag pratade förra gången om att jag köper kort ifrån mun- och fotmålarna. Så jag har väldigt många julkort. Steve har aldrig skickat julkort och han är 36 år. Kanske ska det bli första gången i år. Att du kanske ritar ett julkort själv. Jag skickar inte digitala julkort heller direkt. Men jag skickar, min pappa är dement. Och jag skickar julkort till min syster. Hon är psykiskt sjuk och bor på ett boende. Och hon blir jätteglad när hon får ett julkort. Steve ringer och skickar sms. Det är nog det vanligaste idag. Förut så köpte jag alltid en adventskalender. Alla ni som bor i Sverige kan, varje dag så blir det som ett nytt program. Så 1 december, då sätter jag och min man oss i soffan och tittar 7:00 på adventskalendern. Och det brukar vara riktigt bra. Det blir nästan som en långfilm i slutet.
Jag undrar vad det blir för adventskalender i år. Jag har faktiskt ingen aning. Ja, vi äter inte... ja, och sen vad man äter till julafton, det gör man ju väldigt olika. I Frankrike så äter man ofta ostron och dricker champagne. Det gör man inte i Sverige. Viktor, jag vet att det är någon som skriker i bakgrunden. Det är mitt barnbarn som sitter och spelar bilspel där. Jag ber om ursäkt. Jag satte på den här för att försöka dölja det ljudet. Men jag sitter i en garderob i Östersund. I Sverige äter man inte alls gås. Nästan aldrig på någon högtid. Vi har en högtid som heter Mårtengås. Men det är inte många som firar den i Sverige. Vi äter alltid inlagd sill. Vi äter mycket inlagd sill. Och det är senapssill, löksill, fransk löksill, brännvinssill, skärgårdssill. Ja, i Skåne firar man nog Mårtengås mer än vad man gör här uppe i Norrland. Jag gör alltid sillsallad. Jag gör Janssons frestelse med ansjovis. Det är som en potatisgratäng med ansjovis. Och så har vi julskinkan. Jag gör köttbullar och revbensspjäll. Och sen gör jag något som heter ris alla Malta som efterrätt. Det är som risgrynsgröt med grädde i och mandariner. Jättegott. Ni äter sill på nyårsafton. Rått kött. Sa jag det? Det är ganska roligt för att om man säger rått kött. Jag ska inte glömma julskinka, köttbullar och prinskorv. Ja, det finns väldigt mycket mat som man kan äta. Jag tycker att... Nej, jag sa inte rått kött. Vad bra, Viktor. Det är ganska roligt om man säger rått kött, då är det alltså kött som inte är kokt. Men om man säger rått kött, då blir det alltså kött från en råtta. Och det äter jag aldrig. Kommer aldrig att göra, tror jag. Ja, jag är... Ja, men vad bra, Alice. Alice bor i Australien och där är det alltså det är ett helt annat dygn där. Och jag kommer att göra en live på julafton för att visa vad vi äter. Min man, hans mamma var född 1925 tror jag. Och hon hade fått en servis som man kan duka på av sina föräldrar, tror jag. För vi har en jättefin servis med tallrikar och bestick och alltihopa som är från 1800-talet. Jag ska visa vad vacker den är sen när vi ska duka upp till jul. Så alltid när vi dukar till jul så har vi de tallrikarna. Det är vita tallrikar med otroligt vackra blommor på. Så vi får se att jag kör en liten live på julafton. Ja, jag körde till Östersund i morse. Det är ungefär 12 mil, 120 kilometer. Och det var gul varning igen. Vi har nästan gul varning för vind varje dag.
Det blåser ungefär 20 meter per sekund. I byarna. I de här vindbyarna. Och nu är jag i Östersund. Och idag så efter den här liven så ska jag gå på bio med Zacharias. Vi ska se en film som heter någonting Den vilda roboten. Jag tror den är animerad. Jag tror inte den är tecknad. Men någon typ av animation. Så 3:00 ska jag gå på bio idag. Och sen ska jag ut och övningsköra med Jonathan. Han ska snart ta körkort. Man får ta körkort när man fyller 18 år. Ja men tack Steve. Jag kan rekommendera till alla att titta på alla jag har gjort nästan 600 filmer så att ni kan ju titta på filmerna när som helst. Och sen så kanske jag kör hem. Nej, jag kan inte diska den där servisen i diskmaskinen. Det går inte. Den måste man diska för hand. Jag diskar inte i diskmaskinen gamla fina tallrikar. Ja, när jag skulle åka till Jonathan så brukar jag alltid laga mycket mat. Och sen tar jag med mig 5 matlådor. Oj, vad heter min katt? Min katt heter Fluffis. Ja, Svetelina. Alltså när det blåser mycket så är elen jättebillig. Så nu har elen varit billig. Torsdag, fredag, lördag. Då har den inte kostat någonting. Man betalar en grundsumma för varje kilowatt. Men sen betalar man också hur mycket elen kostar. Så nu betalar vi bara grundsumman som kanske är 30 öre, inte vet jag. För själva elförbindelsen. Elnätverket betalar man för per kilowatt. Du hade en fråga hur man ska förstå talspråk. Ja, det bästa sättet att förstå talspråk det är att lyssna, lyssna, lyssna och lyssna. Och med mig så har ni ju undertexter på alla mina live. När jag lär mig italienska, då spelar jag in en ljudfil. Och sen lyssnar jag på den ljudfilen på italienska ända tills jag förstår den. Så jag väntar med att lyssna på eller göra en ny ljudfil ända tills jag förstår den ljudfilen perfekt som jag har börjat med. Så om ni ska förstå talspråk så tycker jag att ni väljer en film, en video, en shorts, ett tv-program. Och så lyssnar ända till ni fattar allt. Man kanske måste lyssna 10 gånger på samma film. Och sen när ni förstår den så hoppar ni vidare till nästa. Man måste vänja öronen vid ljudet. Och jag tror att det är superviktigt att lyssna om och om och om och om igen. Det är bästa sättet att lära sig ett språk. Och sen börjar man härma. Så att ni säger efter. Precis som den som pratar säger. Då får ni talet. In genom öronen, ut genom munnen. Så tycker jag att man lär sig ett språk. Barbara säger att man pratar snabbt. Alltså om jag pratar svenska som man pratar svenska så har jag inget mer mellanrum mellan orden. Och om man kan för få ord då hör man inte när ett ord slutar och ett ord börjar. Nu kör han bil där inne om ni undrar vad det är som låter.
vad heter live i plural? Ofta så brukar man säga alla mina. Ni lyssnar på minst en timme svenska och lettiska varje dag. Ja, lettiska är nog svårare. Jag försöker tänka hur lettiska låter. Jag har varit i Estland men inte i Lettland. Nej, för att öva att lyssna. Man måste lyssna. Jag har gjort ett experiment med mina elever i 8:an i franska. Den heter carte postale, alltså vykort. De har haft en text där de ska läsa vykort. Och det står inte så mycket i vykorten. Men då har de fått läsa och översätta tills de förstår vykorten. Och sen har de fått skriva egna vykort på samma sätt. Med samma ord som de vykorten som de har läst i textboken. Och sen har jag tagit alla deras vykort som de har skrivit och gjort en ljudfil i Clipchamp. Det är en jättebra röst till text, eller text till röstprogram som jag verkligen rekommenderar. Men när de väl ska lyssna på sina vykort som de själva har skrivit, då fattar de ingenting. Och det tycker jag är konstigt. Det är som ett gigantiskt hopp mellan, man förstår när man läser, man kan skriva, men sen när man hör exakt samma sak som man själv har skrivit så förstår man inte när man hör. Så jag tycker att ni allihopa ska öva väldigt mycket på att lyssna. Ja, vissa förstår exakt vad jag säger och vissa förstår kanske bara var fjärde ord. Jag håller på väldigt mycket nu med en ny metod för mig som heter ljudbaserad inlärning. Och alla mina elever har nästan bara ljudprov istället för andra prov. Nej, Clipchamp, jag har valt röster så att de uttalar perfekt. Och de låter inte som robotar heller. Utan jag upplever att det är väldigt hög kvalitet på det programmet. Men när de har lyssnat, det kanske är 20 vykort i en film. Och då är det de 5 första vykorten förstår de ingenting. Men sen när de har lyssnat på 5 stycken och förstår dem, då blir det lättare och lättare för dem att förstå. Och på de nationella proven så har jag höjt på betygsnivå nästan 2 steg sedan jag började med ljudbaserad inlärning. Det är väldigt roligt. Ja, vad har jag gjort den här veckan? Jag har haft möten hela veckan. Jag berättade att jag hade en praktikant hos mig. Och nu ska vi se. Ja, vad är det för skillnad på finlandssvenska och vanlig svenska? Låter inte det nästan likadant? Eller har jag helt fel? Adam undrar varför jag är i en garderob. Jag är barnvakt hos min son. Och det fanns ingen annan plats som är tyst än i garderoben. Jag kommer väldigt sällan spela in i en garderob. Jag hoppas att inte ljudet är för burkigt. Att det låter som man sitter i en burk. För väggarna, det kan låta, ibland låter det när man pratar på toaletten. Så låter det som det nästan ekar. Ja, jag har haft möten. Så att i 3 veckor så hade jag en praktikant hos mig. Och det var helt fantastiskt. Vi pratade metodik och pedagogik hela tiden.
Ja, ljudet är inte burkigt, men det klipper. Ja, det gör nog det när 7-åringen skriker. Att ha en praktikant är otroligt intensivt och otroligt roligt. Men hon hade sin sista dag i torsdags hos mig. Och så hade vi möte med Dalarnas universitet med hennes handledare. Och vi gick igenom kanske 30-40 punkter och pratade i 1,5 timme. Sen har jag haft möte med banken därför att vi har ett aktiebolag och då måste man göra årsbokslut. Alltså när mitt ekonomiska år börjar 1 september och tar slut sista augusti. Och då måste man lämna in årsbokslut till Bolagsverket och väldigt många saker som man måste göra rätt. Och då har jag en som hjälper mig. Så vi hade ett långt möte så att det skulle bli rätt. Sen har jag haft ett ganska roligt... Oj, nu hann jag inte läsa. Och sen hade jag en ganska rolig förkortning. På fredagen så hade jag resultat- och utvecklingssamtal med min rektor. Hej, välkommen i Hub. Och när man har ett utvecklingssamtal, då heter det alltså resultat- och utvecklingssamtal. Och gör man en förkortning av det så säger man RUS-samtal. Och rus betyder att man har druckit lite alkohol och är lite rusig. Så vi brukar skratta åt det där och säga oj, nu ska jag ha RUS-samtal med rektorn. Men det står för resultat- och utvecklingssamtal. Och vi pratade nästan i 2 timmar med min rektor. Och det har man för att se vad man ska få för individuell lön. Jag tror O1 försvinner nästan jämt när man gör förkortningar. Och sen på fredagen då hade jag ett 2 timmars samtal igen, ett möte med Liber. Jag skriver böcker i franska för Liber. Och vi gjorde upp en plan för hur lärarhandledningen skulle gå till. Och sen även för 2 nya böcker. Så jag kommer nog skriva böcker i 3 år till minst. Och jag är ansvarig för alla fria pratövningar i lärarhandledningen. Så i fredags och igår satt jag och skrev situation, kallar vi dem, situationer. Lite som ett avancerat rollspel. Man befinner sig på en plats, kanske en tågstation, och så blir det strejk. Och sen så ska man lösa en massa problem. Jag skrev 6 stycken sådana i fredags och igår. Och så kunde jag skicka in det igår. Jätteskönt. Bara för att idag är jag barnvakt och ska gå på bio. Och äta popcorn. Och dricka läsk. Ja, jag brukar inte ha så många möten på en vecka. Så jag hade 4 viktiga möten som nästan tog 2 till 3 timmar varje möte. Viktor är så rolig. Behöver man använda många situationstecken när man skriver sitt? Nej, det behöver man inte. Och sen har jag jobbat som vanligt också. Så jag har haft alla mina lektioner också. Ja, vad skulle jag prata mer om? Jo, jag började säga att jag skulle åka och hälsa på min son. Alltid när jag åker och hälsar på min son så... Ja, Ravnar skriver om finlandssvenska. Att dialekten är lite annorlunda. Jag tror att det är så här, Ravnar. Att
Alla A blir A. Så man säger prata istället för prata. Kan det stämma, Ravnar? Ja, jag vilar emellan. Jag vilar mycket. Citationstecken heter det. Helt rätt, Viktor. Jag lagar ofta väldigt mycket mat. Alltså, det är mitt sätt att koppla av, kan man säga. Och då gör jag jättestora portioner. Så förra veckan så gjorde jag 24 portioner lasagne. Och igår gjorde jag ungefär 15 portioner chili con carne. På svenskt sätt. Så jag hade med mig 5 stycken matlådor med chili con carne. Till min son. Och jag vilar nästan alltid på söndagar. Men jag kör alltid live på söndagar. Men det är ju nästan som att vila. Och få prata med er. Det gör mig väldigt tacksam att få prata med er. Så jag hade med mig massor med mat. Eller 5 portioner i alla fall. Men jag lagade väldigt mycket mat. Och jag hade i jättemycket chili i chili con carnen. Och så den var ganska stark. Men min son älskar stark mat. Gör ni det? Tål ni stark mat? Jag tål inte vitlök, då blir jag sjuk. Men istället för vitlök så brukar jag ha i ganska mycket färsk ingefära. Då blir det ungefär samma smak som om man har vitlök i. Ja, jag ska snart iväg på bio så jag avslutar den här liven lite tidigare. Jag kör inte en timme idag utan det blir ungefär 50 minuter. Så nästa gång så jag ska se om jag har skrivit. Jo, jag ska ta upp en grej till. Det ska bli roligt att gå på bio. Ni skriver att svensk stark mat är inte stark. Men jag hade i, tror jag, 2 matskedar med chili i. Min pappa och jag gick alltid på bio på söndagar när jag var liten. Så det ska bli väldigt trevligt att få gå på bio med Zacharias idag. Det blir lite som... Man kommer ihåg hur det var att gå på bio. Så det ska bli trevligt att titta på bio idag. Ja, alla mina fina. Ha en fortsatt trevlig söndag. Jag kommer ha jättetrevligt. Jag ska gå på McDonald's kanske eller Max och äta. Steve, det är jätteroligt att snacka med dig också. Och Barbara. Och Ravnar. Och Viktor. Och alla som är med. Tack så hemskt mycket för att ni är med mig. Tack Victoria och Emily. Ni är välkomna nästa söndag igen. Och Kristine. Och Samantha. Hej då. Ja, oj, nu hinner jag knappt med att läsa. Ingmarie och Ekaterina och Samuel och Christian. Ha en bra eftermiddag och Claudia. Så är ni välkomna varje söndag klockan 12. Och Kats och Samuel och Erik från USA. Jag tror fortfarande att du har svenska ättlingar, Erik. Du heter Erik Pettersson. Det heter man i Sverige. Och Jasnaja. Välkommen nästa söndag klockan 12. Tack så mycket och Jessica och allihopa som är med mig. Så nästa gång ska jag inte sända från en garderob, tror jag. Ha världens bästa söndag och hej då allihopa!